årets första trafikmagasin följer vi med bilkunnige Tibor på bilmässa i Detroit. Bodil träffar kvinnan som lyfter fram raggarkulturen och jag ska köra den här. Det här är USA:s hetaste bil just nu. Muskelbjässarna som blivit kvinnornas favoriter ska vi också berätta om i Trafikmagasinet tvåan måndag klockan 20. Ja, säsongstart imorgon här i tvåan. Och imorgon fortsätter också den danska serien Taxa om en taxistation i Köpenhamn. Klockan 22, då i ettan. I ettan just nu pågår Scally som håller igång där i ytterligare en kvart. Här i tvåan ska vi släcka ljuset denna söndag. Först säger vi tack för ikväll, på återseende och godnatt.